kungen av skvaller. Har du sett vad som skett eller hört vad som hänt? Har du några typ av bevis? Var det han eller hon eller dom eller vem? Bara fråga någon bredvid. Har du sett vad som skett eller hört vad som hänt? Har du några typ av bevis? Var det han eller hon eller dom eller vem? Bara fråga någon bredvid. Okej, för jag har hört om en kompis bekanta väninna ser sin till bekanta vän. Att Kerstin på jobbet har haft en affär med en snubbe från Hisingen. Hon träffade tydligen snubben på klubben för gubbar som gillar män. Och så vitt jag förstår börjar tycke uppstå när de delar på taxin hem. Men är det sant att Kristoffer på trean tar droger och bor hos sin mor och far? För det var Anki du vet som berättade detta och på henne tror ju jag. Jo, jag hörde detsamma från Annelies mamma, men skillnaden var den här. Vadå? Att det är Anki som pundar och han är den lugna. Vem fan ska man tro på det? Ja. Har du sett vad som skett eller hört vad som hänt? Har du några typ av bevis? Var det han eller hon eller dom eller vem? Bara fråga någon bredvid. Har du sett vad som skett eller hört vad som hänt? Har du några typ av bevis? Var det han eller hon eller dom eller vem? Bara fråga någon bredvid. Okej. Har du hört det om John att han drogade någon stackars tjej som han fick i säng? Skojar eller? Och att bruden är gift med en snubbe som visst har kontakter med MC-gäng. Oh, fan. Jag vill inte vara sån, men jag tror ju att John aldrig någonsin har haft en tjej. För den flackande blicken den stackade fick nej, nej, jag vet vad du kommer säga där. Sen så var det där med din polare Per, så de säger det rått och ruff. Okej. Han är en feg liten skit och egentligen rik och antagligen med en muff. Vill inte döma på förhand, men Göran han säger att Roffe gestalta två. Och om man hört han med Holmes, han låter det nästan som samma person ändå. För har du sett vad som skett eller hört vad som hänt? Har du några typ av bevis? Var det han eller hon eller dom eller vem? Bara fråga någon bredvid. Har du sett vad som skett eller hört vad som hänt? Har du några typ av bevis? Är det han eller hon eller dom eller böm? Bara fråga någon bredvid. Dramastan, version 2.0, 2010. Göteborg leder fortfarande kör. Är det gänggrogg? Fy fan vad det är.